Regeringen presenterade idag förslaget till ny migrationslag där tidsbegränsade uppehållstillstånd blir huvudregel för de som beviljas asyl. Och hotet om en regeringskris är avvärjt sedan Liberalerna accepterat förtydligandet om den humanitära skyddsgrunden. Men såväl liberaler som övriga oppositionspartier till höger är ändå mycket kritiska till helheten. Flyktingkrisen 2015 får inte upprepas, menar regeringen. Och om lagförslaget går igenom riksdagen blir tillfälliga uppehållstillstånd det nya normala för de som får asyl i Sverige. Det är en stor förändring. De förslag på lagstiftning som vi nu lägger fram innebär att vi ligger i linje med ungefär övriga EU-länder. Och det är bland annat för att kunna förebygga så att vi inte igen hamnar i samma typ av situation. Den som har asylskäl ska ha möjlighet att få sin sak prövad i Sverige, och har man asylskäl ska man också kunna få stanna i Sverige. Och det syftar den här lagstiftningen till, och därför är vi nu framme vid en punkt där vi kan lägga fram den här nya migrationslagstiftningen, och det är jag väldigt glad över att vi kan. Efter många långa förhandlingar lyckades Miljöpartiet till slut få med Socialdemokraterna på en ny, mer generös humanitär skyddsgrund som bland annat kan ge de afghanska ensamkommande unga männen chans att stanna tack vare lång tid i Sverige. Människor som vistas illegalt efter avslagsbeslut i Sverige kommer däremot inte omfattas, någonting som avgjorde saken för Liberalerna. Vi är glada att regeringen hörsammat vårt tidiga larm om att ett nej i asylprocessen alltid ska vara nej. Illegala ska inte från och med juli kunna söka om uppehållstillstånd i Sverige. Det hade varit kostnadsdrivande och det hade påverkat budgetsamarbetet i höst. Nu blir det inte så. Men Liberalerna är ändå kritiska till helheten i lagen, i likhet med de andra partierna till höger som tänker gå till val på att riva upp den. Den här produkten är ju fylld av en massa undantag som kommer att leda till att fler väljer att söka sig till Sverige. Det handlar om undantag från försörjningskrav för anhöriga. Det handlar om den här helt nya grunden för vuxna som inte har skyddsskäl att få möjlighet att stanna här. Och man har strukit kraven på att man ska kunna svenska och ha kunskap om svenska samhället för att få permanent uppehållstillstånd. Ja, men jag är jättekritisk. Det här är så oerhört viktigt. Det här, väljarna säger i varenda undersökning att det här är topp 1, 2 eller 3 fråga bland väljarna. Och vi har en regering som alltså inte förmår att leverera på någonting som är så viktigt för vårt land, för våra väljare men också för vår framtid. Ulf, mycket kritik. Kommer förslaget att gå igenom i riksdagen? Ja, troligen gör det. Men någon bred uppslutning bakom en långsiktig hållbar migrationspolitik blir det inte. Striden kommer att fortsätta. Det här är en typisk kompromissprodukt där Socialdemokraterna har fått Miljöpartiet att gå med på tillfälliga uppehållstillstånd som grundregel. Samtidigt som Miljöpartiet har fått igenom en större skyddsventil för de som inte har asylskäl, bland andra ensamkommande. Så det drar åt olika håll. Mm. Du, Morgan Johansson sa vid presskonferensen att det kommer att krävas särskilda språk- och samhällskunskapstester för att få permanenta uppehållstillstånd. Hur blir det med det? Ja, när lagrådsremissen, själva texten då, sent på eftermiddagen lades ut så framgår det att i den delen finns inga färdiga förslag. Det står att regeringen avser att återkomma med förslag. Och det här är ett oskick att ministrar står och säger någonting på en pressträff som inte går att kontrollera vad det innebär eftersom texten inte ligger ute. Det har man börjat använda allt mer och det gör det svårare att ställa kritiska frågor. Inte ens Liberalerna hade läst eller fått se den här texten när pressträffen hölls. Mm. Moderaterna kom med sitt förslag till ny politik också. 5 000 personer får invandra per år. Invandrare måste lära sig svenska och de måste anpassa sig efter svenska seder. Enligt moderatledaren har det mesta gått snett sedan 70-talet när det gäller invandrings- och integrationspolitiken. Våra beräkningar visar att det är 675 000 personer som är utrikesfödda som idag inte är självförsörjande. Många blir det aldrig heller. Till sin hjälp har Moderaterna haft riksdagens utredningstjänst som bland annat räknat fram siffran 675 000 för antalet invandrare som år 2019 inte var självförsörjande. En kommission bestående av politiker och experter har arbetat med förslaget till ny integrationspolitik för Moderaterna.
Jag tycker att det är uppenbart att vi nu har en väldigt, vi har en stor segregation i Sverige. Vi har områden där nästan inga svenskar bor, där nästan bara invandrare bor. Vi ser skolresultat som är riktigt dåliga i de områdena. Vi ser sociala problem som vi inte trodde fanns i Sverige nästan, med stor trångboddhet till exempel. Dagens förslag innebär att Sverige ska ta emot högst 5 000 asylinvandrare per år, varav 1 900 flyktingar via FNs kvotsystem. Man måste ha godkänt i kursen svenska för invandrare för att få bidrag och för att kunna få permanent uppehållstillstånd och senare medborgarskap krävs också att man klarar prov i språket och svensk samhällsorientering. Man ska inte få permanent uppehållstillstånd om man inte lär sig svenska och inte arbetar i Sverige. Hela idén här är ju att öka incitamenten för människor att komma i egen försörjning, att försörja sig själv och sin familj, att bli skattebetalare och att lära sig svenska. Men ni har valt att gå ut med det här nu. Kan man se det här också som en anpassning till Sverigedemokraternas politik och synpunkter? Den här ständiga frågan om Sverigedemokraterna. Verkligen inte. Vi insåg att Sverige har ingen fungerande integration, har inte haft det på mycket länge. Det här är grunden till vad en ny borgerlig regering skulle kunna genomföra för att förbättra integrationen i Sverige. Ulf Kristersson skrattar bort det, men innebär det här att Moderaterna närmar sig Sverigedemokraterna? Det minskar i vart fall skillnaden i synsätt mellan partierna. Och idag föreslog Moderaterna också två nya mätbara mål för invandringspolitiken. Man ska kontinuerligt mäta hur många som blir självförsörjande och hur många som talar användbar svenska. Och Moderaterna använder allt oftare ordet anpassning när de pratar om invandring, i motsats till den gamla visionen om ett mångkulturellt samhälle. Men det är möjligt att den omsvängningen hade kommit ändå utifrån hur samhällsutvecklingen är. Det är svårt att veta, men det är klart den här frågan om Sverigedemokraternas inflytande tycker Kristersson är jobbig att få jämt och ständigt. Ulf, tack så mycket. Regeringen presenterade idag sitt förslag på den nya migrationslag som ska börja gälla i sommar. Tillfälliga uppehållstillstånd och en ny humanitär skyddsgrund är några av ingredienserna i förslaget, som nu skickas till juristerna i lagrådet innan det sen går vidare till riksdagen. Förhandlingarna mellan regeringspartierna har varit långa. Förslaget är försenat, men idag presenterades lagrådsremissen. Ja, det här blir den stramaste flyktinglagstiftningen faktiskt på 40 år i Sverige, och också stramare än EU-genomsnittet. Morgan Johansson betonade att det nu blir tillfälliga istället för permanenta uppehållstillstånd som blir huvudregel. Att det blir krav på försörjning och kunskaper i språk och samhällsliv för att få permanent uppehållstillstånd. Vi minskar riskerna för att vi skulle hamna i ett läge då vi får väsentligt många fler just i Sverige. Medan Märta Stenevi hellre talade om de undantag som kommer att finnas och om den nya humanitära skyddsgrund som ska kunna ge uppehållstillstånd bland annat för de ensamkommande ungdomar som kom till Sverige hösten 2015. Många av de här personerna är ju etablerade. De kan svenska, de har vänner, familj, kärlekar, de söker jobb, de är utbildade. Så att min förhoppning är ju att fler ska kunna stanna i och med den här möjligheten. Men bortsett från denna grupp ska den som fått avslag inte omfattas av den humanitära skyddsgrunden. Liberalerna, som tidigare flaggat för att lämna januariöverenskommelsen på den frågan, är nöjda och drar nu tillbaka sitt hot. Ja, där har regeringen anpassat sig framförallt genom att se till att inte de som är illegalt i landet kan komma upp till ytan och söka om att få stanna i Sverige. För det hade inneburit att människor utan asylskäl hade sökt sig till Sverige, sökt asyl, fått nej för att sedan några år senare söka på nytt. Från högerkanten kommer tung kritik. Det här laddas det nu för valrörelsen. Det här är ju någonting som kommer att leda till sannolikt ökad invandring till Sverige. Definitivt inte den kraftigt minskade invandring som både vi och stora delar av oppositionen och framförallt väljarna i hög grad vill ha i Sverige. Nej, vi får ju ingen långsiktig och hållbar politik som var utlovad. Vi får en politik som leder till ökad invandring och som vi så fort vi har en ny borgerlig regering kommer behöva riva upp och ersätta med en helt ny lagstiftning. Jag har fått sällskap av Mats Knutsson. Vi hör här att Sverigedemokraterna och Moderaterna är kritiska. Hur stort blir det här i valet som valfråga? Det kan bli en av de stora valfrågorna nästa år i och med att det så tydligt blir en stridsfråga mellan två regeringsalternativ.
Och med dagens besked från regeringen så ser vi att splittringen består mellan då de här regeringsalternativen. Och vi vet ju också samtidigt att en stor del av väljarna prioriterar de här frågorna väldigt högt. Anser att det är en av de absolut viktigaste frågorna i svensk politik. Du har samtidigt ett klart flertal som vill se en mer restriktiv politik när det gäller migration. Så att allt det här sammantaget gör att det är bäddat för att bli en viktig och stor fråga i nästa valrörelse. Mm, men kommer då regeringen att få igenom det här förslaget? Ja, om man klarar lagrådet, vilket är oklart ännu, men det kommer man sannolikt att göra. Gör man det, ja, då är ju vägen öppen som jag bedömer det. För regeringen planerar ju att försöka lotsa det genom riksdagen genom så kallade hoppande majoriteter. Det innebär att man tar stöd av olika partier för olika delar av det här beslutet. Och det ser ut att kunna lyckas. Och då har man en lagstiftning på plats till i sommar som är planen. Mm, och hur viktigt är det för regeringen att det kommer på plats? Oerhört viktigt. I sak handlar det om att den tillfälliga lagen upphör att gälla i sommar. Den måste alltså ersättas med en ny, och det kan nu ske. Sen politiskt, Stefan Löfven har ju varit mot väggen i den här frågan. Miljöpartiet hotade lämna regeringen i somras på migrationspolitiken. Liberalerna i vinters ville lämna januarisamarbetet. Nu har han fått ihop sitt regeringsunderlag och kan samtidigt lägga fram det här förslaget. Det är naturligtvis en framgång för regeringen, men som sagt, det lär bli diskussion om det i nästa valrörelse. Mm, det lär det bli. Tack Mats Knutsson för att du kom hit. Ja, hej och välkomna till Aktuellt ska ni vara. Först till det förslag till ny migrationslag som lades fram idag. Regeringen föreslår att tidsbegränsade uppehållstillstånd ska bli ny huvudregel. Och enligt lagförslaget ska också ensamkommande gymnasieungdomar få en ny chans till prövning. Det här blir den stramaste flyktinglagstiftningen faktiskt på 40 år i Sverige, och också stramare än EU. Vi minskar riskerna för att vi skulle hamna, återigen skulle hamna i ett läge då vi får väsentligt många fler just i Sverige. När man har bott här länge, när man har en anknytning, när man har barnen i skolan, man försörjer sig, man är en del av det svenska samhället, att vi då också skapar en ventil för att kunna fortsätta sitt liv i Sverige här. Och det är ju en väldigt viktig dimension av de tilläggsförslag som vi har remitterat. Det här är ett förslag som ligger i mitten, det är väl avvägt, det är långsiktigt hållbart, det kommer enligt min bedömning att kunna passera riksdagen. Ja, vi ska titta närmare på vad regeringen sa när man presenterade det här förslaget idag. Den viktigaste punkten är alltså att huvudregeln är att man bara får tidsbegränsat uppehållstillstånd. Och det här kommer gälla 3 år i taget. För att få permanent uppehållstillstånd så kommer det krävas grundläggande kunskaper i svenska och samhällskunskap. Man ska också kunna försörja sig själv och man ska inte ha begått grova brott. Och regeringens migrationsförslag innehåller även det som blivit en stridsfråga, nämligen tillägget om humanitär skyddsgrund. Har man särskilt ömmande skäl så ska man kunna få tillfälligt uppehållstillstånd. Och det här gäller till exempel de ungdomar som idag är i Sverige med hjälp av den så kallade gymnasielagen. De ska kunna få sin sak prövad igen. Cecilia. Och då har vi gäster här i studion. Välkommen Morgan Johansson. Dessutom Maria Malmer Stenegard, Moderaternas migrationspolitiska talesperson. Också varmt välkommen. Tack. Om vi börjar med att titta på det här förslaget i sin helhet så är du väldigt, väldigt kritisk till det. Vad menar du att det kommer leda till? Det kommer leda till ökad invandring till Sverige när det vi behöver är en kraftigt minskad invandring under lång tid framöver. Och det handlar ju om att vi måste vända integrationskrisen och hjälpa alla de som har kommit hit för att stanna under de senaste decennierna att faktiskt komma in i samhället på riktigt. Vi ser hur människor, inte minst barn och kvinnor, far väldigt illa i våra utanförskapsområden idag. Och att då gå fram med en politik som ökar invandringen till Sverige, det innebär ju att man faktiskt inte ser de problemen. Men vad hade då behövts för att invandringen skulle landa på en rimlig nivå enligt er? Mm. Det behövs en rad åtgärder, men om vi tittar till den här politiken så måste vi lägga oss på en absolut miniminivå på varje enskild punkt. Det handlar om försörjningskrav för anhöriga, det handlar om vilka krav man ska ställa för permanent uppehållstillstånd. Och det gör ju inte regeringen i det här fallet, utan
punkt efter punkt så inför man olika öppningar för människor att ändå kunna stanna här om man luckrar upp de krav som ska gälla. Och då är vi väldigt snabbt på väg tillbaka till precis den politik som vi för en gång för alla behöver stänga dörren till. Morgan Johansson, det här förslaget leder till ökad invandring enligt Moderaterna. Vad säger du om kritiken? Nej, det är absolut inte min bedömning. Snarare tvärtom. Det här innebär att vi kommer att kunna behålla den kontroll som vi skaffade oss efter flyktingkrisen 2014-2015. Jag menar, det var ju Moderaterna som ledde in Sverige i den krisen med den politik man hade då. Och sedan dess har antalet asylsökande till Sverige minskat med 90%. Och också Sveriges andel av de som kommer till EU har också minskat. På Moderaternas tid så tog vi emot alltså 12% av alla asylsökande som kom till EU, kom till Sverige. Nu är den siffran nere i 3. Så, men ni har många undantag, menar Moderaterna? Ja, de påstår det, ja. Men jag påstår ju att den här lagstiftningen den är i linje och till och med något stramare än vad EU-genomsnittet är. Så att vi har inte längre i så fall en sån lagstiftning som gör att fler kommer att söka sig hit än vad som är fallet idag. Kort replik där. Nej, men expertmyndigheten Migrationsverket säger ju att till exempel den humanitära skyddsgrunden kommer leda till att fler får uppehållstillstånd och att fler söker sig hit. Och nu har ni dessutom öppnat upp den ytterligare jämfört med när de yttrade sig. Det här är en djupt ohållbar politik som absolut inte blir långsiktig, för vi kommer vara tvungna att riva upp den det första vi gör. Du säger ju att det här är en amnesti för ensamkommande gymnasieungdomar, den här nya humanitära skyddsgrunden. Vad menar du? Nej, men tanken är ju, och det var man tydlig med på regeringens presskonferens idag, att de som inte klarar att leva upp till kraven i gymnasielagen, vilket är en väldigt stor andel, de kommer istället att kunna prövas mot den här nya skyddsgrunden, som är det mest generösa vi har sett någonsin i svensk politik för Morgan vuxna. Nej, det är ju faktiskt inte sant. Det här rör sig inte om någon amnesti. Det är en möjlighet att få en prövning med särskilt ömmande skäl. Och då måste man också kunna klara den tröskeln, så att säga. Men ingen amnesti talar vi om. Och sen är det också så att nu har vi alltså det lägsta antalet asylsökande på 20 år i Sverige. Det är en effekt av den politik som vi har fört. Moderaterna har varje år stått och sagt samma sak. Att nu kommer det snart fler, nu kommer det snart fler, nu kommer det snart fler. Och varje gång har jag sagt, ta det lugnt, sitt ner. Det kommer inte att bli fler, vi har den här kontrollen. Likadant kommer det vara den här gången. Jag kommer få rätt i den här frågan också, den här gången också. Och ni kommer få fel därför att vi har tagit den kontrollen. Och jag tog inte fram jag tog inte Sverige ur flyktingkrisen för att sen lägga fram ett förslag som riskerar att hamna där igen. Det kan jag garantera. Fast den nivå vi har nu har vi med stängda gränser under en pandemi. Om vi tittar på normala nivåer dessförinnan så låg vi ändå i topp i EU sett till både andel och antal. Vi kan inte bibehålla eller öka den nivån. Vi behöver drastiskt minska den ner till hur vi har det i våra nordiska grannländer. Det är bara så vi verkligen tar integrationsproblemen på stort allvar. Och vi kan absolut stå och säga om vem som har gjort fel i historien. Både Socialdemokraterna och Moderaterna bär ett tungt ansvar för det som hände för och som ledde oss till flyktingkrisen. Men det som är skillnaden nu är att Moderaterna har lagt om sin politik, står fast vid den, medan Socialdemokraterna gång på gång, trots sin retorik, går fram med förslag på ökad invandring till riksdagen. Det som är skillnaden är att vi tog kontrollen över detta och vi behåller nu den kontrollen. Nu lägger vi fram en lagstiftning där vi går till tillfälliga uppehållstillstånd som huvudregel. 3 år för flyktingar, 13 månader för de alternativt skyddsbehövande. Till och med något stramare än EU-genomsnittet. Med försörjningskrav också för familjeåterföreningsdelen. Och andra sådana regler som har inneburit att vi nu har fått en situation som vi faktiskt klarar av. Så var det inte på Moderaternas tid. Men jag tänker så till att fortsätta att ta ansvar för att vi håller den här kontrollen nu. Jag tänker inte släppa fram någon annan lagstiftning. Och när Maria Malmö Stenord och Moderaterna varit ute varje gång och sagt att nu kommer det bli fler. Varje gång har ni fått fel och jag har fått rätt i den frågan. Jag skulle vilja fråga dig en sak, Morgan Johansson. Ni pratar ju om att det ska bli hårdare krav när det gäller språk, när det gäller samhällskunskap. Men jag hörde idag att det här kan bli verklighet 2025. Det är lång tid. Varför tar det så lång tid? Ja, vi vill göra det här så fort som möjligt. Det vi inför nu är vandelskravet som det finns. Och sen, det vill säga om huruvida man har begått några allvarliga brott. Och sen också försörjningskravet. Sen måste vi bygga upp ett system för just språkkrav och krav på
grundläggande krav på hur det svenska samhället fungerar. Då måste vi ha en myndighet som sköter det med särskilda prov och så. Och därför så måste det synkas också med de krav vi nu ska ställa på medborgarskap. Och det hinner vi inte göra. Ni har skjutit det på framtiden. Det var ju med i kommitténs betänkande. Nej, det har ni istället skjutit på framtiden. Och idag har Miljöpartiet jublat. För alla de som kom 2015 helt, kommer inte omfattas faktiskt, av språkkravet. Helt, och hur ska de då ha en chans att integreras om de inte behöver lära sig språk? Det är faktiskt helt fel, därför att i kommittén så hade inte ni någon idé om hur det här skulle genomföras. Och det har vi nu. Vi har tagit fram en utredning som ska titta på, som har tittat på just medborgarskapsfrågan. Och vi kommer då att synka det med de två, så att, med den processen, så att vi kommer att få en ordning där vi kommer att kunna ställa de här kraven. Och det är ingen som har jublat på något sätt över detta, därför att vi alla vet att det här är ett praktiskt problem som vi måste lösa. Men inriktningen är klar. Jag hoppas att vi kan lösa det fortare, naturligtvis. Men inriktningen är klar. Nej, det är de. Det är den. Okej, 2025 är i alla fall det år som nämndes idag att det kan bli aktuellt. Liberalerna har ju idag sagt att man inte kommer lämna januariöverenskommelsen på grund av den humanitära skyddsgrunden, som man i och för sig är kritisk till. Och vi ska strax lyssna på Nyamko Sabuni, hon är här på plats i studion. Men först vill jag bara fråga dig, hur ser du på Liberalernas agerande? Nej, men det här är ju, handlar om en tolkning av januariavtalet, och det är bara de som har ingått i avtalet som kan göra den tolkningen. Om man ser till, om man frågar mig om effekten av den humanitära skyddsgrunden, så är det ju både min och Migrationsverkets uppfattning att den kommer leda till fler uppehållstillstånd och att fler också väljer att söka sig till Sverige. Det är en kraftig pullfaktor. Kommer det leda till ökade kostnader? Ja, ökad invandring leder till ökade kostnader. Mm. Vi ska lyssna på vad Nyamko Sabuni säger om det. Tack så mycket båda två för att ni kom ikväll. Tack själv. Ja, då säger jag välkommen hit till dig, Nyamko Sabuni, partiledare för Liberalerna. Du har ju tidigare hotat med att lämna januariöverenskommelsen om regeringen skulle lägga fram ett migrationsförslag som innehåller det här tillägget om humanitär skyddsgrund. Idag lade man fram ett sådant förslag med det här innehållet, men du ska inte lämna januariöverenskommelsen. Varför inte? Vi slog larm tidigt om det förslag som skickades ut på remiss som innebar att alla som är i Sverige illegalt skulle kunna från och med juli söka uppehållstillstånd i Sverige. Det hade blivit budgetpåverkande, därför om alla dessa, jag vet inte om det är 30, 40 eller 50 000 människor som bor här i Sverige illegalt helt plötsligt får rätt att söka, då hade det påverkat budget. Det som regeringen nu lägger fram, det är dåligt. Det kommer behöva förändras med en ny regering, men det påverkar inte januarisamarbetet. Varför inte det? Kommer det inte påverka budgeten? Kommer det inte kosta mer? Nej. Vi har Moderaterna här som säger att det kommer leda till ökad invandring, till att fler kommer att stanna och kosta mer för Sverige. Det kommer det du inte ville se. Det kommer påverka svensk ekonomi långsiktigt, men det kommer inte att påverka höstens budget. Det är det som är skillnaden. Så att jag kan ju bara hålla mig till det som är avtalet, att jag går inte in i en budget där Socialdemokraterna tecknar in flera miljoner, kanske miljard, utan att kommunicera med oss om vi är med på det eller inte. Och i det här fallet, när man har tagit bort de illegala från att söka uppehållstillstånd, så kommer det inte finnas en budgetpåverkan på de som redan är i landet, har uppehållstillstånd, men som nu då får söka på nytt för att kunna stanna. Det är långsiktiga kostnader, framförallt för kommunerna faktiskt. Och det är beklagligt, så jag hoppas att en ny regering kommer behöva göra om detta och göra rätt. Men du hörde ju Moderaterna här innan som säger att det här kommer att leda till ökade kostnader och ökad invandring. Det har en stor pull-effekt som man säger. Håller du med om det? Ja, men jag säger ju det. Långsiktigt kommer det att göra det. Och det långsiktiga kommer ni titta på sen, menar du? Eller januariavtalet är inte långsiktigt. Januariavtalet har en budget kvar. Den budgeten kommer inte att påverkas av det som sker nu. Vi har en egen motion i riksdagen som vi kommer följa upp. Vi kommer inte att rösta för att de som är här på gymnasielag till exempel ska stanna. För vi menar att det är viktigt att ett nej är ett nej. Och de som är här på gymnasielag, de fick ju nej. Sen har man fått stanna och nu får de stanna ytterligare fast de inte hade asylskäl. Vi har en humanitär grund i den motion som vi har i riksdagen. Den fyller den funktion som vi vill se inom ramen för asylrätten. Det som regeringen lägger fram, det tror ju inte ens Socialdemokraterna på. Det är Miljöpartiets sätt att öppna upp för en större migration som vi inte kommer mäkta att människor kommer kunna integreras i vårt land. Det är det som är problemet. Och jag menar att Liberalerna kommer medverka till att vi får en rättssäker, långsiktigt hållbar migrationslagstiftning. Men det kräver ju då att den här mandatperioden tar slut, att vi byter regering. Så ni säger som Moderaterna att ni kommer att riva upp det här
om ni kommer till makten? Vi säger som Moderaterna att vi kommer behöva göra om och göra rätt så att vi får en rättssäker och långsiktigt hållbar migrationslagstiftning. Det som de har presenterat idag, de delarna, de påverkar inte den här budgeten, vårt samarbete, men de påverkar Sverige långsiktigt. Men kan du förstå att det är lite svårt att hänga med i turerna när ni först har sagt att vi lämnar januariavtalet om det finns en sån här humanitär skyddsgrund? Idag så säger att nej, det ingår inte för att det här är kortsiktigt. Långsiktigt kostar det mer, men kortsiktigt så är vi okej med det här. Ja, men jag försöker förklara, det är inte lätt med politik, det är inte lätt med avtal heller, men jag försöker förklara det att det hade illegala fått söka uppehållstillstånd i juli, då hade det definitivt påverkat höstens budget. Men nu är det ingen illegal som ska söka uppehållstillstånd, därför att det fick vi bort när vi larmade tidigare i år. Men de här gymnasieungdomarna, är ni okej med att de ändå kan få en viss prövning så småningom? Ja, vi är inte okej med det, men de kommer få en prövning, men det påverkar inte den budget som jag kommer medverka till i höst. Men de kommer påverka Sveriges ekonomi långsiktigt, absolut. Mm. Tack, Nyamko Sabuni, för att du kom hit med detta klargörande, som du tycker. Ja, Mats Knutsson, vad beror det på att Liberalerna nu accepterar regeringens migrationsuppgörelse? Ja, till att börja med så hävdar ju då Nyamko Sabuni att regeringen har gjort de här eftergifterna. Det var väl självklart egentligen hela tiden att regeringen skulle göra vissa justeringar för att på det sättet då möjliggöra för Liberalerna att stanna kvar i januarisamarbetet. Lite har ju utvecklingen sprungit förbi den här frågan maktpolitiskt, för att det här var ju inte framförallt ett sakpolitiskt betingat krav från Liberalerna. Det var ett sätt att sätta igång frigörelseprocessen från januarisamarbetet. Och det har man nu lyckats inte bara inleda utan också fullfölja i och med partirådets beslut att Liberalerna ska lämna januarisamarbetet under ordnade former efter budgeten i höst. Och då är det naturligtvis så att då kan varken Nyamko Sabuni eller Liberalerna på nytt dra igång en, vad som skulle kunna sluta en regeringskris på den här frågan. Men det intressanta tycker jag med det hon säger ikväll här, det är ju att hon öppnar upp för att omedelbart efter nästa val ihop med bland annat Moderaterna då, riva upp delar av den här lagstiftningen. Och det är ju ett intressant besked, för det visar ju ytterligare då att det är i den riktningen Liberalerna nu söker sig, alltså ett samarbete med Moderaterna. Ett förtydligande. Absolut. Hur självklart är det då att det här förslaget kommer gå igenom? Jo, men det är nog ganska självklart. Regeringen talar ju om att man ska använda sig av hoppande majoriteter, det vill säga olika partier för olika delar av det här förslaget som är ganska stort. Och då kan man få det igenom riksdagen. Det avgörande är väl om man lyckas liksom få först och främst då godkännande av lagrådet. Det är där frågan kommer att avgöras först. Det här har ju varit en väldigt komplicerad fråga som har dragit ut på tiden. Nu finns ett förslag. Vad är det mest intressanta i det, skulle du säga? Ja, nej, men det, precis som du säger, att det här är ju en fråga där Socialdemokraterna framförallt har manövrerat fram och tillbaka i flera år. Där Miljöpartiet först hotade lämna regeringen i somras på grund av hur det hanterades. Sen Liberalerna hotade lämna januarisamarbetet. Nu har man ändå kommit till en punkt där regeringen och framförallt Stefan Löfven inte bara lyckas hålla ihop regeringen och sitt regeringsunderlag i frågan, utan också lägga fram ett förslag som har stora möjligheter att gå igenom riksdagen. Men det finns ju ett pris för det här. Och det är ju att den politik som Socialdemokraterna nu då kommer att fronta, det är ju något som Stefan Löfven bland annat har uttryckt sig när han talar om Socialdemokraternas migrationspolitik på ett delvis annat sätt. Han har talat om att man vill ha färre asylsökande till Sverige. Nu uppfattar ju många kritiker att det här kan leda till fler, och det är klart att det skapar en besvärlig debatt, och nästa år är det valrörelse, och vi hör ju på oppositionen till höger att det här kommer nog att driva stenhårt då. Så att segern idag med att han lyckas få ihop det här och få fram det till riksdagen, det kan då kosta på när vi kommer in i nästa valrörelse och den här frågan ska diskuteras inför valet. Det kommer troligen bli en stor valfråga, kan man. Det lär det säkert bli, för den har alla de ingredienser som behövs. Folkligt engagemang, partipolitisk splittring, och du har två regeringsalternativ mot varandra i den här frågan. Tack så mycket, Mats. Vi ska gå vidare nu med andra nyheter. Bodil.